Och mamma står där och jag säger, ta det lugnt, men det går, han skriker och gråter och alla där blir så här, bara, ska vi verkligen så här, alltså, ja, ska vi verkligen? Ja, fortsätta det... pusha ja. Liksom. Det är lite... Men det är ju en sak och då måste man ju avbryta, men när man använder gråten för att förstärka en scen, då borde det fan i mig bara förbjudet. Ja. Jag blir så arg när jag ser det. Jag ser det Utvandrarna. Ja. Det är en hel scen när indianerna kommer, va? Och så och hon försöker liksom rädda... Alltså barnet skriker hur länge som helst och att detta får förekomma. Jag tycker det är barnmisshandel. Ja, jag tycker definitivt att det ska förbjudas någonstans. Men det blir... Släpp inte in era barn, föräldrar, i såna här... Och det är inga roller, det är inget skådespel. Det är ett barn som lider. Men det blir ju på ett sätt misshandel, alltså psykisk misshandel. Ja, men det är klart det. Liksom. Det är klart det. Och vi som publik, vi ska känna, vilken hemsk situation. Ja. Det kommer indianer och det är så hemskt allting. Den här stackars ungen vill bara till sin mamma eller sin pappa som är där och väntar. Du vet, jag blir så arg när jag tänker, hur fan kan man bära sig åt på det sättet? Ja. Och det är inte bara här, i Utvandrarna. Så jag vill inte bara ta upp Utvandrarna som exempel. Nej. Det är andra scener man vill ha gråtande barn och använder gråtande barn. Som om det vore skådespelare. Ja. Det är, förbjud. Ja, men förbjud tycker jag också faktiskt. Det är ganska hemskt, tycker jag. Ja, det är det. Mm. Det är det.